Klocka två, skytten! Linje! Skytten i höjden! Repetera! Växelvis! Växelvis bakåt! Andra underkörda, första början! Magasin! Andra bakåt! Ett ställ igen! Riksdås! Höger! Höger! Skyttevinkel vänster! Passerar! Passera! Linje! Linje! Eldsäljare! Ansats vid bakåt! Andra gång understadier! Första bakåt! Andra gång understad! Första framåt, bakåt! Andra bakåt! Bakåt! Ett ställer! Klar! Klar! Bakåt! Andra bakåt! Ett ställer! I diket, ett ställer! Klar!
Magasin, jag täcker. Magasin. Klockan 12, jag pekar! Utgångspunkt för målarljuset! Vänster, skogsbrynet! Höger, höjden! Han skadade bort från flanken. Yeah!